Hej, vad heter du? Malak. Malak, är detta första gången du ska genomföra triathlon? Ja. Vilken gren är du bäst på? Simma, springa eller cykla? Springa. Lycka till idag. Tack. Hej, vad heter du? Awad. Du ska genomföra det här triathlon idag. Har du gjort triathlon tidigare? Nej. Vilket moment är du bäst på? Cykla. Hur är det med simningen och löpningen? Är du bra på det också? Ja, bra. Ja, ja. Lycka till. Tack. Vilka är det som arrangerar Rosengårdsskolans triathlon idag? Det är Simklimaran som har en triathlonsektion. Är triathlon en bra idrott för barn? Det är stor variation och det gör att barn tycker det är roligt. Det är tre grenar, simning, cykling och löpning. Vilka är det som tävlar idag? Det är alla fyra på Rosengårdsskolan som är med. Så det är 4A, 4B och 4C. Hur ser banan ut? Är den tuff? Ja, det är en ganska tuff bana. Man börjar med att simma 4 varv i bassängen. Och då simmar man runt bojar, precis som man gör i triathlon. Sen så gäller det att växla snabbt, ta på sig kläder, ta på sig hjälm, nummerlapp och ge sig ut och cykla. Jättebra jobbat! Nu är det bra. Hoppa! Då ska vi springa in och ställa den när du tog den. Ja. Hej, vad heter du?
Jag heter Dalila. Var detta första gången du genomförde triathlon? Ja. Var det jobbigt? Ja, det var så där jobbigt för att springa och sånt. Kan du tänka dig att göra det igen? Ja. Hej, vad heter ni? Jag heter Omar. Zain. Var detta första gången ni genomförde triathlon? Ja. Ja. Var det jobbigt? Ja, lite jobbigt. Det var också jobbigt när vi sprang. Kan ni tänka er att göra det igen? Ja, kanske. Ibland.